Ja, tjena, det är Mattias, functionfitness.se och jobbar personlig tränare på Örebro Rehabcentrum. Och dessutom nu här under sommaren håller lite pass och då kan man hitta det på funktionellträningorebro.se där träning är utan prickarna. Alltså funktionellträningorebro.se eller på Facebook, funktionellträningorebro. Jag tänkte visa lite olika redskap och vad man kan göra med dem och vad som kan dyka upp på passen. Det här redskap som kommer att vara med i princip varje pass, det är Viper. Det är en 8 kilos, det finns 6 och det finns 4 kilos i de som jag har. Det finns lite olika saker man kan komma att stöta på. Det kan vara det som jag kallar utfallsvink, där man jobbar bak där, tänker uppercut, försöker hålla upp bröstkorgen så man inte kommer in och börjar där. Här jobbar man alltså vikten på samma sida som det främre benet. Man går bakåt. Försök att inte komma ut i några sådana här vridningar och så. Det funkar, det är också en övning. Man kommer ut lite grann så, men jag vill helst ha den rakt fram. Och det viktiga här är att sätet får jobba. Och det gör man det genom att explosivt vända där. Så man bara duttar i. Och så tänker man uppercut här. Man håller det här greppet. Så. Och då gör man det självklart sen på andra sidan. En annan övning som kan komma är att jobba runt. Jobbar sidan. Mycket axlar och bålen. Och här är det viktigt att det här blir ett stopp. Så man verkligen får spänna till. Och gärna här att man lyfter upp hälen. Får med sig hela höften. Om man inte står kvar här och gör en jätterotation i ryggen. Utan det är höften som ska med. En annan som kan dyka upp är utfallssteg åt sidan. När man korsar, kommer ut i en rotation, precis som förut. Så kommer över. Och så samma sak åt andra hållet. Kommer över. Och som sagt, här. Stopp. Så bålen verkligen får jobba. Kan också jobba med svingar bara. Eller sving där man sen går ut i ett utfallssteg. Eller sving där man går ut i ett utfallssteg där man vrider. Kom tillbaka. En annan som kan dyka upp är att man jobbar sida till sida. Samma hand. Sen nästa omgång kör man med andra handen. Alternativt jag kör det här på ett ben. Så man hoppar på ett ben. Från sida till sida. Vill man så kan man ju köra ena benet, byta till andra. Om man tycker att det är för jobbigt att jobba så. Kan också vara balans framåt tills man känner att det drar i baksida lår. Och sen lyfter man upp och kommer tillbaka. Alternativt att man står här framme hela tiden. Drar ihop skulderbladen lite lätt. Jobbar upp och ner. Och där kan man ju böja lite grann på armarna för att få det lite lättare. Så där har ni lite av de övningar som kan dyka upp. Det kan säkert komma några andra varianter. Jag kom på en till. Armhävningsställning.
När man drar den från sida till sida. Alternativt är att man här, den drar man. Man kan också skjuta ut den lite. Ut, dra. Ut, dra. Och här försöker man ju då vara så rak i kroppen som möjligt. Behöver man, så kan man ju självklart göra den på knä. Så det var några saker som kan dyka upp på passet. Hoppas ni kommer att hälsa på sommaren här och testar. Ha en trevlig sommar.